God kväll. Under en filminspelning igår kväll försvann filmens voice-over. Polisen misstänker att den har rymt och allmänheten uppmanas att vara på sin vakt eftersom den kan vara mycket farlig. Ett stort antal ljudtekniker har satts in på jakt efter berättarrösten. Om någon hör rösten ska ni genast kontakta Klein Filmproduktion AB. Det var alltså precis här igår kväll som rösten försvann. Bredvid mig här har jag regissören Anders B. Jonasson. Berätta för mig Anders, vad hände egentligen igår? Alltså vi har kompetenser, vi har en maskin här. Någon hemma? Hallå? Är det någon där? Tyst, inte så högt. Är det okej om jag gömmer mig här ett litet tag? Hallå? Svara då. Christian försöker komma undan. Låser in sig på toaletten. Gömmer sig där. Försvinn! Jag ringer polisen, stick! Snälla, var lugn. Jag ska försvinna. Men låt mig först få presentera mig. Jag är en voice-over, världens bästa berättarröst. Stick härifrån för fan vem du är! Innan jag skadar dig! Ta det lugnt, Christian. Du kan inte skada mig. Du kan inte ens se mig, för jag är en voice-over. Du kanske känner igen mig dock som... Ska man ikväll ta tredje platsen och dra till den här gästgiva gården. Inkluderat den här torken av proffskvalitet. Nu slipper du vänta på att lacken ska torka. Den stora arenan har startat. Tröjor, byxor. Jag skiter om du är en voiceover. Jag vill bara att du försvinner härifrån. Ja. Okej då, jag försvinner väl då. Men först vill jag ha ett intyg på att du inte nämner för någon att du har träffat mig. Ja, vad som helst. Bara du försvinner. Okej, min kära vän. Då vill jag be dig skriva under den lappen som ligger på bordet där borta. Vad är det? Va? Nej, ingenting. Fortsätt skriv du. Ja, nu har jag skrivit på. Försvinn nu då. Titta på kontraktet igen. Nu är du min. Jag är så trött på alla journalfilmer och reklamkampanjer och skit. Nu ska vi festa. Det ska vi inte alls det. Maestro, musik. Kväll. Skratten från en sitcom rymde igår vid lunchtid och uppges var mycket aggressiva. Så om du hör några förlupna skratt bör du snarast kontakta polisen. Och så vädret. Det blir skitväder i hela landet. Tornadon Ragnarök befaras vara på väg in över Skövde. Och förmodligen är vår sista stund kommen.